nyhet från Brown. Locktången som lockar med ånga. Rulla upp en hårslinga och tryck på ångknappen och du har en perfekt lock. Brown locktång är skonsam mot ditt hår. Snyggt och enkelt, eller hur? Brown locktång, idealiskt när du snabbt vill fixa till håret eller ändra frisyr. Och du, sladden är vridbar. Brown tar hand om ditt hår.